Hej och välkomna till Flyinge. Jag heter Karin Morgan och är forskningschef på Flyinge och Ridskolan Strömsholm. Jag är också teknikagronom, doktor och docent. Idag ska jag få prata om en sak som jag brinner för. Och det är hållbar och rationell hästhållning. Men framförallt då hur vi håller de unga hästarna så de ska få en bra grund i livet. Hästen är utvecklad för att leva på steppen och det är ett flockdjur. Därför så är det väldigt viktigt för hästarna att få både rörelse och social kontakt. Här ser vi hästarna som lever i grupp och där får de både rörelse och social kontakt. Rörelsen leder till att hästarna får ett starkare skelett, att de muskler och leder och senor utvecklar sig. Det är väldigt viktigt för hästen att gå på olika underlag och gärna i kuperad terräng. För då får lederna anpassa sig efter rörelse i olika riktningar och hovarna blir starkare och benen blir starkare av de olika underlagen. Det är viktigt för hästarna i tidig ålder att få en naturlig rörelse. Men man har också försökt att forcera rörelsen i hästarna och man har fått låta dem springa på en travbana för att de skulle bli starka. Det man kallar man för Kenya-metoden när man tänker på maratonlöparna som springer i en tidig ålder och i sin barndom. Men det blir för mycket arbete för hästen så det ska vara en naturlig rörelse i kuperad terräng på olika underlag. Hästarna behöver social kontakt. De är precis som vi att de behöver kompisar. Så när du ska avvänja ditt föl så behöver den en kamrat så att du helst avvänjer dem i par. Annars kan du riskera att hästarna får en stereotopi, till exempel vävning. Ettåriga hästar behöver enligt lagen ha en artfrände så att man kan inte ha vilken kompis som helst. Social isolering, om vi har dem själva, kan leda till att man får stereotypa beteenden. Man gjorde en stor studie i Holland där man såg att hästar som hölls enskilda i box och inte såg andra hästar, 2/3 av de hästarna utvecklade någon form av stereotypi. Så det är extremt viktigt att din häst har en kompis. Det är också väldigt bra att de lär sig kommunicera med andra hästar. Så att när du till exempel släpper ihop den med en annan häst senare i livet, att de kan läsa de små kroppsspråket som hästen gör. Och det är också så att hästarna kanske blir mindre mötesskygga och de är vana att växa upp i en flock. Som du förstår vid det här laget så tycker jag att det är jättebra att hålla unga hästar i lösdrift eller grupphållning. Då får de både rörelse och social kontakt. Många är oroliga att hästarna ska bli förvildade. Men vi har ju sett att hästarna är mycket lättare att hantera och rida in. För de har liksom lekt av sig med sina kamrater och de är inte så stallmodiga. Det gäller alla hästar att de är lugnare och lättare att rida om de har varit i hagen först. Många är också oroliga för att hästarna ska skada sig om man håller dem i grupp. Men där har vi genom studier sett att det är ungefär lika stor risk att hålla hästen i grupp som att ha den med andra i hagen om man ska titta på skadefrekvensen. Om du har en lösdrift eller en grupphållning så behöver du ha en uppvärmd byggnad bredvid där du kan ta in hästen när veterinären kommer eller hovslagan kommer eller du själv vill visitera och sköta om din häst. Och där behöver det finnas bra ljus så att man kan se och visitera hästen på ett bra sätt. Det som också är bra med grupphållning är att många tunga arbetsmoment kan mekaniseras så att vi får hjälp att få en bättre arbetsmiljö. Det finns tillfällen när det är bättre att hålla hästen på en box och det kan vara att du vill justera fodergivan så att inte hästen får för mycket mat. Eller det kan vara om man har en väldigt ranghög eller ranglåg häst som inte passar i gruppen. För att ska du hålla hästar i grupp så behöver du ha ett hästöga så att du verkligen kan urskilja om det är någon häst i gruppen som inte mår bra. Och för det krävs det kunskap och erfarenhet. Vi har pratat om rörelse och social kontakt i flocken. Nu har vi kommit till nästa F och det är fodret. De unga hästarna kan få fri tillgång på ett bra, näringsrikt grovfoder. Du behöver öka givan till exempel på senhösten i november-december. Eftersom mörkret och kylan gör att hästarna behöver mer foder. Men man kan passa sig lite på vårvintern senare för då kan de bli för tjocka.
också när det är regnigt och blåsigt, sånt där gött Göteborgsväder som jag växt upp med, så behöver hästarna extra foder. Och det kan vara upp till 3 gånger mer foder. En annan viktig sak att tänka på är att ge både avelstoet och den unga hästen mineraler så att de kan bygga ett starkt skelett. Solljuset är också viktigt för att bygga ett starkt skelett. Då när hästen får sol på sig så kommer den att producera D-vitaminer som behövs för att bygga och lagra in kalk i skelettet. Periodvis kan de unga hästarna, speciellt ettåringarna, behöva extra kraftfoder för de orkar inte äta tillräckligt mycket grovfoder. Men man ska också tänka på att om man ger hästen väldigt mycket kraftfoder i ung ålder så kan man riskera att få problem med ämnesomsättningen senare i hästens liv. Så den kan få fång, insulinresistens och EMS. Det är vårt ansvar som människor att sköta hästarna på bästa sätt oavsett om vi håller dem för sport, arbete eller fritid. Det gäller för oss att lära oss så mycket om hästen så att vi kan möta dess biologiska behov. Då får vi harmoniska och hållbara hästar. Tänk på dessa vackra och snälla djur och tar vi väl hand om dem så får vi lojala och trogna kamrater.